säga. Men jag tycker att det är viktigt att vi är ju ett lag. Nu är det Skattemyndigheten som måste bevisa att den inte är laglig. We have million customers today that are connected into the network. Och med mig idag för att hjälpa till att illustrera P2P-flödet har jag Emanuel. Skulle ju givetvis finnas möjlighet till att göra någon form av automatisk godsmottag. Och där har jag lagt beställningen. Den har skapats 12-16, det känns som att det är den här. Jag kan klicka in på den. Jag ska lära mig lite nytt om fakturering. Jag blev väldigt nöjd med den första här faktiskt. Med Anna? Första, ja, ja. Blev jag, där jag kände att det var kändes som en just det som jag har behovet av i mitt jobb. Jag tyckte det var ganska givande förra gången. Ja. Ja, så tagit med några nya kollegor här. Ja, vad bra. Ja. Vi har väl tänkt att satsa på det här med en faktura under 2015. Ja. Så det är det vi har fokus på. För oss handlar det mycket om att få en inblick i mycket framtiden och så här också. Se mer om Augusta, ja, kan man ju säga. Ja. Ja. Under framtida e-fakturering, är rätt intresserad också. Och träffa andra som använder Buzzfeed. Ja. Hur är den utbyten som tankar och idéer från andra som använder? Hur värdefullt är det? Det är väldigt värdefullt. Ja. Ja. Det ser ju lite annorlunda ut i år. Berätta. Med att man inte behövde förboka vilka grupper man ville gå på, utan att det är generell information för alla. Mm. Vilket jag uppskattar. Jag tycker det är bättre. Träffa folk och höra olika åsikter om vad folk har gjort i olika företag. Jag tror det är viktigt att man får insyn i andra företag och hur långt de har gått och vad finns mer att göra. Ja. All right. Thank you very much for that terrific welcome. Responsibility for marketing in the company. There's lots of other things going on around me that affect the decisions I make. But when you start to get a grip of the value that drives the future of your company. De närmaste 2 timmarna kommer vi att göra någonting som vi inte har prövat någon gång tidigare. Nej, det är nog ganska garanterat. Varje grupp har nu efter lunch fått en surfplatta. Den ligger på er bok. Plattan kommer att agera lite grann som Gud. Den kommer att tala om exakt vad ni ska göra i er grupp. Den kommer att tala om vart ni ska gå och när ni ska gå. Jag tycker att det är en bra idé. Jag tror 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 att det är en bra idé.